Det här är inget valmöte och inte heller en manifestation mot president Putin. Nej, det här är ett protestmöte mot artisten Madonnas konsert i Moskva under världsturnén Confessions. De radikala rysk-ortodoxa aktivisterna tycker inte att Madonna ska släppas in i landet överhuvudtaget, än mindre få häda religiösa symboler på scenen. Madonna uppträder under showen med en törnekrona på huvudet upphängd på ett kors. Будучи каббалисткой и сатанисткой, насколько мы можем судить, вот этим вот ее обрядом. Естественно, в православной стране ей просто делать нечего. För att understryka sitt budskap spetsade demonstranterna ett porträtt av Madonna med en påle på klassiskt exorcistmanér. Блин, ты же калинируешь, да?